klarsol om solvarma bryggor och vatten mot grå brun granit. Dröm om mitt klarsol om solvarma bryggor och vatten mot grå. Vi fortsätter vår presentation av kommunens olika sektorer. Och just nu sitter jag här med skoldirektör Hans-Erik Jansson för att diskutera lite skolväsende i Larsmo. Hans-Erik, vi är nu på skolbyrån och härifrån administreras då Larsmo kommuns skolväsende. Vad innebär det i praktiken? No, för det första så innebär det ju att vi har härifrån ansvar för den här läropliktsövervakningen, det vill säga att det är ju det grundläggande i vårt arbete att vi ska se till att alla läropliktiga i kommunen ges möjlighet att gå i skolan. Och det betyder ju att alla 7-åringar ska vi då se till att få en skolstart och att de ska ha rätt att gå i skolan, i grundskolan då, i det där i lågstadiet här hemma och sen under nuvarande omständigheter i högstadiet i Jakobstad. Sen har vi ju ansvar också för att följa med hur elevströmmarna följer efter grundskolan, alltså på mellanstadienivå, gymnasiet, yrkesutbildningen och så vidare. Och där har vi ju då ett uppföljningsansvar både när det gäller att via skolan lite informera om olika utbildningsvägar. Och det där och samtidigt då också se till att vi betalar vår andel av kostnaderna för de skolor där vi har elever. Och jag kan ju säga att för tillfället så har vi cirka 950 ungdomar i vårt skolväsen. Dels då vårt eget lågstadium, högstadiet, gymnasiet och olika yrkesutbildningsanstalter. Totalt 950 stycken som vi ska följa med och det där. Och se till att vi följer våra skyldigheter mot de som ger den här utbildningen. Sen rent konkret så ska vi ju då så innebär det ju att vi härifrån skolbyrån sköter de här administrativa uppgifterna för närmast för våra egna lågstadieskolor. Vi ska leda och övervaka verksamheten i dem. Det betyder att jag är i princip förman för skolföreståndarna. Vi samlas regelbundet till föreståndarmöten, lägger upp verksamheten tillsammans. Skolnämnden ger vissa direktiv som vi då följer. Och dessutom så har skolbyrån ansvar i den här nya organisationen för skolskjutsarna. Det har delegerats till skoldirektören till exempel att bestämma om vem som har rätt att få skolskjuts. Naturligtvis utgående från fullmäktiges principbeslut om vem som har rätt till det. Sen ansvarar vi härifrån skolbyrån för specialundervisningen i skolorna. Och jag är då i princip också förman för speciallärarna och deras undervisning. Sen sköter ju naturligtvis kanslisten om löneräkningen. Kerstin Slussnäs, hon sköter om alla löner för lärarna. Hon sköter om statsbidragsredovisningar, uppföljning av med uppgifter som de här centrala skolmyndigheterna önskar. Hon sköter allmänt alla såna här löpande kansliärenden och fungerar som en normal kanslist, plus att hon då sköter om löneräkningen. Sen finns det ju vissa saker då som skolnämnden ska besluta om som jag då bereder ärendena. Till exempel läroplansfrågor så är ju numera ned på skolnämndsnivå. Tidigare har ju läroplaner fastställts på central nivå, men numera så är det kommunen som utgående från vissa mycket grova riktlinjer
beslutar om läroplanen. Och läroplanen besluts då om läroplanen besluts i skolnämnden efter min beredning. Och likaså när det gäller en ny sak som har kommit in i bilden, det är den här grundundervisningen i konst, där vi nu som bäst håller på att starta en ny form av musikutbildning i samarbete med konservatoriet. Så den läroplan som den undervisningen ska följa, den fastställer också skolnämnden. Sen har ju skolnämndens roll förändrats också i den här nya organisationen på det sättet att skolnämnden utser numera direktionerna. Det finns en direktion vid alla skolor, och tidigare utsåg ju fullmäktige direktionerna också på samma sätt som alla andra nämnder. Men från och med i år så har då skolnämnden delegerats den uppgiften att utse skolornas direktioner. Det var nog i stora drag det här vårt arbetsfält. När det gäller skolnämnden så är den ju indelad då i det där i fem resultatområden. Dels är det förvaltningen, det är då närmast kansliet här, och sen lågstadiet, skolorna, och sen den tredje resultatområdet är gemensamma skolor, det vill säga högstadiet och våra de skolor som vi har samarbetsavtal med staden Jakobstad. Och sen mellanstadieutbildningen är det fjärde stora resultatområdet, och dit hör alla elever som går i alla yrkesskolor och yrkesläroanstalter, både kommunala och statliga. Och sen har vi resultatområdet övrig utbildning, och där dit hör Arbis, musikinstitutet, konservatoriet och den typ av undervisning och utbildning. Just det där du nämner här vid flera tillfällen, gemensamma skolor och sånt där. Var egentligen finns det riktigt, om man går specifikt, säger jag nog inte nödvändigtvis alla, men vilka skolor är det som det finns Larsmo-elever i som ni har ansvaret för? Förutom då förstås alla de här fyra lågstadieskolorna. Ja. Inom grundskolsidan så är det ju, de flesta finns ju i Rådmans skola, vårt gemensamma högstadium. Mm. Där har vi 230 elever i år. Sen har vi elever i Båtsmans skola, som ger anpassad undervisning, den specialskola, och så har vi elever i Ljungmans skola som också en specialskola och ger träningsundervisning. Och sen våra finska elever är då integrerade i stadens skolväsen, i stadens finska skolor. Och gymnasieeleverna, de flesta gymnasieeleverna går ju då i Jakobstads gymnasium med avtal. Vi har någon elev i övningsskolan i Vasa. Vi har någon gymnasieelev i Karleby och så vidare. Just, jag tyckte mig ha sett hur det står elever och väntar på att komma till Karleby på morgonen också. Det var närmast det där jag ville veta, att det finns där också. Det är väldigt praktiskt. Det har ju varit väldigt mycket diskussion här på senare tid om innehållet i den här läroplanen, det vill säga den här svenska undervisningen kontra finska undervisningen. Hur stor möjlighet eller hur stor frihet har man på kommunnivå att bestämma innehållet i undervisningen? Hittills så har ju de här centrala läroplanerna varit ganska omfattande. Och det där, den där timplanen, alltså det vill säga det timantal som är bestämt att man ska undervisa i respektive ämne, så har ju varit ganska fast för de här kunskapsämnena, modersmålet, matematik, språken och så vidare. Medan det har varit större valmöjligheter och större flexibilitet att välja ett högre timantal eller lägre timantal, till exempel i musik, teknisk slöjd, gymnastik och så vidare. Där har det funnits möjlighet för,
för den enskilda skolan att inom vissa ramar bestämma hur många timmar man använder av i de olika ämnena. Men i och med den nya timplanen som nu just håller på att utarbetas på central skolnivå, så kommer det att ges en större flexibilitet för kommunen att själv bestämma hur många timmar man undervisar i de olika ämnena. Det här gör ju vissa intressanta aspekter på det här. Jag tycker att jag har sett på nationell och internationell nivå har man oftast diskuterat den här kreativiteten har lite fallit i skymundan under senare år. Hur ser utvecklingen ut? Kommer man mer att gå mot det eller kommer man mer att gå ifrån sådana här kreativa ämnesområden? Ja, det beror ju lite på vad man menar med kreativa ämnesområden. En del betraktar ju matematik till exempel som ett område där det krävs kreativitet. Men man tänker väl närmast på de här praktiska ämnena kanske då, när man konstnärliga och praktiska estetiska ämnena. Och där är jag nog lite rädd att det, även om det kommer att ges valmöjligheter för kommunerna att själv bestämma lite antalet timmar, så är jag nog lite rädd för att den här kunskapsmässiga sidan väger så tung så att man prioriterar den fortsättningsvis fram om det här estetiska och mer kreativa ämnena. För eleven kan ju inte ha mer än ett visst antal timmar per vecka beroende på vilken årskurs och nivå han finns. Och det där, något större alltså utrymme för förändring tror jag inte att det finns, för att satsa man mera på de här kreativa och estetiska ämnena så betyder det att man måste minska på de andra istället. På vilken nivå ligger det här antalet timmar en skolelev har per dag? Och är det för mycket, för lite? Så där har man nu lite diskutera kring det. Det varierar ju från 19-20 timmar upp till 25-26. Beroende på årskurs och beroende på hur man har valt då i respektive skola. Och jag skulle nog säga att det är ungefär det optimala timantalet som man kan tänka sig. Lägst i årskurs 1 och 2 och sen ökar man på lite högre upp då i årskurserna. Vilken är din bedömning? Man diskuterar ju för också vissa diskussioner kring det här finska utbildningsväsendets nivå. Vi upplever det som väldigt bra, medan man då internationellt sett ibland konstaterar att det inte är riktigt så bra som vi tror heller. Jag tror ju nog att det finländska skolväsendet står sig rätt så bra i en internationell jämförelse. Det är klart att vår grundskola har ju kritiserats på det sättet att man har önskat att alla då skulle nå upp till en viss sån här allmänbildande grundnivå. Och man har kritiserat då att man inte har fäst tillräcklig uppmärksamhet på de här begåvade eleverna som då har, man anser har större kapacitet att gå längre än inom de ramar som grundskolan ger idag. Men det där är ju en politisk fråga som man har kommit överens om att grundskolan ska vara en allmänbildande skola för alla elever och det ska då vara ett jämlikt system så att alla har möjlighet att tillägna sig det mått av kunskaper som man har bestämt i läroplanen att en grundskoleelev ska få. Vi konstaterar ju här nu inom vilka alla skolor och institutioner det finns Larsmo-elever då. Men om vi ser på det lite mer konkret då från skolbyråns sida, hur ser en typisk arbetsdag ut? Vad är det för typ av arbetsuppgifter som du har? Om man börjar med de här rent rutinuppgifterna som ju kommer dagligen, så är det ju naturligtvis att ta hand om posten och att köta om det där räkningar som kommer. Och det har varit ganska mycket jobb, mera jobb med det nu här i år i och med det här nya statsbidragssystemet. När,
när de här olika läroanstalterna då skickar räkningar för sina elever. Och man ska kolla upp då att de stämmer och kolla upp det mot de listor som man har fått på respektive skolor där de här eleverna går. Så att det här med den här uppföljningen av eleverna i olika skolor och räkningar, så det tar ganska mycket av en arbetsdag idag. Det kommer ju säkert att bli lite enklare så småningom när vi är inne i systemet, men vi håller ännu på att hitta ett uppföljningssystem som gör det lättare att ha en överblick över det sen under årets lopp. Sen går en hel del av tiden åt att ha kontakt med skolorna, kontakta föreståndarna och diskutera uppkomna frågor, problem som kan dyka upp. Och i regel så är någon av lärarna eller föreståndarna i regel upp hit och diskutera någonting så gott som dagligen på eftermiddagen i huvudsak. Sen är det ju en hel del frågor som berör eleverna som föräldrar ringer och ställer frågor kring. Och så har vi ju naturligtvis den här beredningen till våra sammanträden, uppföljningen av dem. Och sen att det där distribuera besluten och protokollsutdrag och så vidare. Att vi har ju ungefär ett sammanträde i månaden. Men det betyder ju att det där beredningsarbetet på det där sammanträdena, det tar ju sin tid i anspråk. Och sen efterarbetet med dem. Sen är det ju då såna här andra rutinarbeten som kommer in, att bevilja tjänstetillägg och det där skriva tjänsteintyg, diskutera med löneräknaren om lönefrågor som dyker upp, tolkningsfrågor och så vidare. Och så krävs det ju förstås en del kontakt med andra skolbyråer om eleverna i respektive skolor som man behöver följa med. Och så det är nog ungefär såna här rutinsaker som dyker upp här dagligen. Du var in på räkningar, betala räkningar. Jag antar att det har varit en hel del räkningar som har betalats och ska betalas nu. Vad beträffar de här nya skolbyggnaderna. Vi har ju under senare år byggt ganska flitigt skolor i Larsmo. Har vi färdigt byggt? Nå, tyvärr så kan man väl säga att vi inte har färdigt byggt ännu, därför att även om vi har byggt mycket och våra skolor är i ganska bra skick egentligen, men på grund av att elevantalet sväller ut hela tiden. Så ställs vi, när vi får ett projekt färdigt, så då står ett annat och väntar för att vi ska kunna ha utrymmen för alla basgrupper som vi har. De här senaste åren så har det ju gått mycket tid och arbete också härifrån skolbyrån åt planeringen av skolorna. Först var det ju tillbyggnaden av Näs skola och sen nybyggnaden av Bosunds skola. Och nu har vi ju under några år haft det här Näskolas andra tillbyggnadskedje som har legat över oss. Och planeringen på det är ju igång nu som bäst. Och vi väntar på besked från de statliga myndigheterna på att få pengar för att kunna starta det här under försommaren eller när det nu kan komma igång. Och sen när vi har det projektet färdigt, så då kommer vi att inom en ganska snar framtid också att måste lösa utrymmesproblem vid Holmskola. Elevantalet kommer att öka där också fram till slutet av 1900-talet. Och det betyder att vi kommer före år 2000 att behöva ett klassrum till där. Och på något sätt måste vi lösa det utrymmesproblemet då där också. Det blir ju naturligtvis ett mindre projekt, men det ska i alla fall lösas.
Sen är det ju klart att med så mycket elever vi har i, och stora skolor så krävs det ju ett kontinuerligt underhåll för att de ska hållas i skick. För det är ju så det fungerar i en skola, att kommer det en repa någonstans så kommer det snart många till om man inte åtgärdar den. Det fungerar lite på det sättet. Men rent allmänt kan man nog säga att vi har våra skolor i väldigt fint skick. Vi har stora gymnastiksalar, vi har specialutrymmen för textilslöjd och teknisk slöjd och vi har musikinstrument och till en del också har vi börjat datorisera. Alla skolor har ju inte ännu sin egen dator, men det finns möjlighet att använda dator vid alla skolor eftersom det finns på bibliotekerna. Hur mycket elever är det varje år som skrivs in i skolan? Det har varierat mellan 70 och 85. Nu på måndagen har vi ju elevinskrivning den 13 och vi räknar med att det ska skrivas in närmare 80 elever. Det är ungefär en årskull på 70-80 har det varit det här senaste året. Om vi det där, en intressant fråga är ju då, sådär generellt sett, vad kostar en elev per år? Har du någon uppfattning om det ungefär? En lågstadieelev i Larsmo så kostar ju cirka 14-15 tusen. Och det där, och när det gäller våra egna elever i Larsmo så får vi ju en kalkylerad ersättning på cirka 15 tusen. Eller 60% av cirka 15 tusen. Så att nu är det ju ändå en ganska stor bit av den där kostnaden som kommunen står för själv, även om statsbidrag ju traditionellt sett har varit ganska högt för grundskolan. En högstadieelev kostar ju då cirka 24 000 per år brutto. Nu så bara kommer det här skillnaden närmast då kanske att arbetskraften är dyrare när det gäller en högstadieelev eller? Dels beror det på det och dels beror det ju förstås på att då har vi ju skjutsningskostnader på alla elever. Och timresursen är ju uträknad på ett lite annorlunda sätt också. Så att högstadieundervisningen är ju naturligtvis dyrare än lågstadieundervisningen. Om vi till slut ska se lite på utbildningen i framtiden. Utvecklingen går allt snabbare takt. Och de kunskaper som man har lärt sig när man har gått i skolan blir fortare föråldrade och kommer att ställa krav på tilläggsutbildning. Vilken är din uppfattning, hur kommer den här utbildningen att se ut i framtiden? Kommer man att lära sig fortsättningsvis allt medan man är ung? Den diskussionen har ju förts nog ganska länge redan om vad ska eleverna lära sig i skolan? Och det här, och där har ju nog den inriktningen är ju nog den inriktningen väldigt väldigt, åtminstone teoretiskt uttalad, att eleverna ska lära sig i skolan hur man lär sig. Att det väsentliga är inte att man i skolan blir proppad med en massa färdig kunskap, utan att eleverna i skolan ska lära sig att använda ett instrument för hur man lär sig. Men det är klart att där finns det vissa nyansskillnader, då en del anser ju att det där, eller diskussionen går ju kring det, vad är baskunskapen som man absolut måste lära sig i skolan som grund för att själv då kunna ta reda på saker och själv kunna lära sig, själv kunna skaffa den nya kunskap som kommer att behövas i framtiden. Och den där balansgången är ju ganska svår, men jag tror nog att utvecklingen kommer att gå i den riktningen att det krävs en viss baskunskap, ett visst stoff. Inom språk så måste man lära sig ett visst antal ord helt enkelt för att kunna börja använda.
inom matematik så måste man lära sig de här grundläggande sakerna, likaså inom modersmålet. Och den här men sen är ju frågan om då hur mycket ska man då direkt proppa i eleverna av sån här kunskap som man vet är föränderlig, till exempel geografi, historia och så vidare, där vi nu de här senaste åren har märkt att man hinner inte producera kartböcker i den takt som gränserna ändras, nya stater och nya nationer uppstår, så att det där det skulle nog gälla att i framtiden hitta en sån där vettig balansgång mellan ett visst minimum av baskunskaper, men sen att eleverna faktiskt då också skulle träna sig i och skolas i det att själv vara kreativa och veta hur man söker den nya kunskapen som kommer att krävas då från tid till tid. Och därför borde ju den här undervisningen vara så allsidig och bred som möjligt, så att man har en bra grund att stå på, men sen vet hur man gör för att skaffa sig mer när man behöver den i olika skeden i livet. Jag heter Kerstin Lusnes och kanslist på skolbyrån. Jag har hand om lärarlönerna. Okej, det var det om skolan så här. Du har också hand om kulturen till en del. Ja, min skoldirektors tjänst är ju inrättad på 80%. Och då sköter jag också kultursekreteraruppgiften på 20%. Och det betyder ju då att jag ska bereda ärendena och sköta de här kulturfrågorna. Och inom kulturnämnden så finns ju då två resultatområden. Det är allmän kultur, den här så att säga gamla kulturnämnden som sköter det här traditionella kulturarbetet. Och sen biblioteket som är det andra resultatområdet, som ju har sin egen personal men som lyder under kulturnämnden. Och kulturnämnden fördelar då den klumpsumma som fullmäktige beviljar för kulturarbetet, så fördelar kulturnämnden mellan allmän kultur och bibliotek.